Sändningarna från VM i längdskidor sponsras av volvoxetravels.com. Reseguiden.se jämför resor på nätet. ICA. Termia värmepumpar. Och hemlarmsföretaget Sektor Alarm. Ja, välkomna till Val di Fiemme då. Återigen en dag under blå himmel och strålande sol. Återigen en dag då den här mannen, Petter Northug, får gälla som en av de stora, stora favoriterna. Han har vunnit de tre senaste femmilarna i mästerskap. Två gånger världsmästare och en gång olympisk mästare. Han ingår i ett starkt norskt lag med fem stycken skidlöpare. Sju röte såg ni. Här finns också Elda Rönning, Petter Eliasen och Tord Asle Gjerdal. Starka ryssar finns det också gott om. Legkov, Vylegzhanin, Besmertnich och Japarov. Och det svenska laget består av Marcus Hellner med start nummer 7, Johan Olsson med två silvermedaljer på meritlistan hittills under världsmästerskapet med nummer 10. Daniel Rickardsson har 25 och veteranen, kämpen Anders Södergren, gör sin andra VM-start. Han har nummer 28. Totalt 73 stycken är de. Och nu ger vi oss iväg på den 5 mil långa jakten på medaljer. Ja, det ska bli riktigt, riktigt spännande att se. Det här är en tuff dag som herrarna har här framöver sig. Och det är precis likadant väder som igår. Det är, kommer gå relativt lätt här i början, men en bit in på den här tävlingen så kommer det bli väldigt, väldigt varmt och mjukt i spåren. Det kommer börja suga och fem mil i det föret, det kommer bli kämpigt. Vi såg igår på tre mils tävlingen att det var lite bökigt och stökigt ut ur stadion. Ett par fall redan i den första stigningen. Och här är de ju ännu fler som är med och tampas om utrymmet. Så det brukar ju kunna bli en del incidenter tidigt. Ja, så här i inledningen så är ju hela gruppen samlad och ofta, eller de flesta är ju helt pigga och helt fräscha när man går ut. Man vill helt enkelt hitta en bra position relativt snabbt och komma in i en bra rytm. Så det kan bli lite svimmigt här i början. Och nummer 67 där som kastade sig till täten från en startposition långt bak. Vasil Kovald från Ukraina som är offensiv ifrån start. Jag är ingen riktigt av de förhandstippade namnen i alla fall. Nej, det är väl inte det. Södergren hade också tagit en position långt fram redan tidigt. Vi ska väl komma tillbaka om en liten stund till den svenska taktiken som vi gärna spekulerar lite grann i. Men än så länge medan de håller sig väl samlade här i klungan så ska vi titta till hur banan ser ut, bansträckningen. Man kör en slinga som inte har använts under världsmästerskapen hittills. Nu mäter den dryga 8 km per och vi kan väl säga att vi utnyttjar alla banor vi har sett tidigare under mästerskapet. Ja, visst gör det. Det är i stort sett det tidigare man har åkt. Men man har gjort några nya slingor. Delvis på den här lilla läggdan gör man en liten extra krok. Där man kommer upp här vid 2 km. Istället för att köra höger här, vi kommer ner vänster. Här får man lite ett viloparti. Man kommer ner här till en snabb springbacke, ner igen. Här börjar en jobbig stigning. Här pågår en stigning ända upp på toppen, över en kilometer ungefär. Så får du en alldeles strax här. Här når du toppen. Här blir du ut för igen. Här får åkarna hämta igen andan lite igen. Ända ner längst, ner i backen. Här. Härifrån igen har vi ett tungt parti upp för backen. Du behöver ligga på en springbacke här och här från här ska jag säga är ett väldigt tufft parti igen. Du måste hålla fart och här når du piken på den backen. Viker tillbaka ner igen. Får lite flackare parti. Kan återhämta lite grann, säkert flera som kommer att dricka här. Ner igen mot stadion här. Viker upp för sista backen och så är in mot varmen. Sista backen där som kallas för Sortsi, men den vi igår började kalla Halvarsson backen eftersom det var där han försökte rycka ifrån Petter i stafetten. Och sex varv ska de köra på den här. Precis som igår alltså, sex varv. Då mätte sträckan 5 km, nu mäter varvet 8,3. Det är en tuff, tuff bana och inte minst i det här mjuka, sugande föret. Är det Perl? Ja, Kordin Perl
är det vi ser i bild, schweizaren. Som ju inte är det största schweiziska hoppet i tävlingen totalt sett, utan här ställs naturligtvis de största förhoppningarna till Dario Colonia. Det här är ju lite spännande också. Det kan ju vara så att schweizarna har haft en liten utstuderad taktik att de släpper iväg en av åkarna som förhoppningsvis att Dario Colonia kanske i en framtid kan komma hinna kapp och hjälpas åt. Ja. Vi får se hur det blir. Förhoppningsvis så blir det nu lite annan åkning än vad vi sett tidigare. Det skulle vara kul om det var några utbrytningar och det går riktigt hårt från början så det inte allting hamnar precis i Petter Northugs händer. Nej, då, vi har ju sett att det har varit ett spel många gånger på de långa loppen i massstart som ju väldigt ofta har spelat Petter Northug i händerna. När ingen riktigt tar tag i det och sätter fart så är han ju världens bästa spurtare. Och man har väl insett nu att någonting måste göras. Och den svenska förbundskaptenen Lasse Öberg pratade jag med för bara 10 minuter sedan ungefär. Och han var väldigt förtegen om den svenska taktiken. Men han sa också att du kan nog räkna ut själv hur vi tänker. Och det är väl ingen järvisning då att man kommer att vilja använda Anders Södergren och Daniel Rickardsson för att hålla fart i det här och för att bädda för den mest formstarka utav dem, nämligen Johan Olsson. Ni ser att det är svenskarna nu. Jajamän, som har tagit det händer och Södergren som går upp här och håller fart. Ja, och som inte vill släppa iväg schweizaren Kordin Perl allt för långt. För han går på riktigt snabbt. Riktigt. Det här är en väldigt tuff stigning. Du har ju haft stigningen mer eller mindre ända nere från stadion. Och här är det mycket, mycket brantare än vad det ser ut i bild. 28 är alltså Södergren, veteranen. 35 år gammal och 7:an är Marcus Hellner. Som har 2 silvermedaljer under VM-veckorna här hittills. En i stafett och en i sprintstafett. 10:an nere till vänster där är Johan Olsson. 2 kilometer. Och här kommer då tåget ticka förbi med namnen i bild. Och vi ska ta och lyssna på vad Anders Södergren hade att säga till SVT Sport innan tävlingen idag. Ja, det ska bli spännande nu att se om man hittar riktigt snabba skidor idag. Förhållanden är ju helt perfekta, precis som jag vill ha det med rejält klisterföre framåt dagen här. Och ja, det kommer bli riktigt kul tror jag. Hur tror du loppet kommer se ut då? Kommer det vara en jätteklunga jättelänge? Ja, tyvärr så tror jag ju det, men jag hoppas ju att någon mer än vi vill ha lust att köra och hålla lite fart i loppen. Men tyvärr så brukar det bli lite avvaktande, framförallt på mästerskapslopp och sånt där. Så att det är ingen som vågar göra något riktigt. Men sista 2-3 varven hoppas jag i alla fall att det kommer att gå fortare. Ja, nu får de ju någon annan som gör någonting redan ut från start här faktiskt. Det är ett stort avstånd alltjämt mellan Perl och svenskarna. Ja, men kul att någon tar ett riktigt initiativ. De har ju givetvis en baktanke med det här. Det är bara frågan vad det är för någonting. Men jag tror att svenskarna vill ha en man långt framme. Och de har tänkt att någon gång under resan här att Dario ska göra ett ryck och ansluta till, i det här fallet, Kordin Perl. Det ska bli riktigt kul att köra den här 5 milen, sa Södergren. Jag vet inte om alla 73 vaknade med den inställningen i morse inför den här 5 milen. Nej, det är klart att de har haft ett långt mästerskap nu och många urladdningar, både fysiskt och mentalt. Så att det här är ju, det är väldigt krävande. Det är väldigt tungt också i slutet på ett mästerskap. Man är helt utlakad och nu är det sista kraftansträngningen som gäller. Södergren har ju kört en distans under mästerskapet tidigare. Det var inte planerat, men när Johan Olsson tackade nej till skiathlon-tävlingen så fick Södergren åka. Och det gjorde han bra. Det var säsongens bästa tävling för Södergren faktiskt. Det blev en 19:e plats till slut, men han var pigg och var med ganska länge. Ja, men jättekul att se Anders att han har hittat tillbaka till en hyfsad form. Han har haft en svack och jag pratade lite med han själv också. Han har väl känt att det har stämts bättre på träningen än vad det har gjort på tävlingen. Han har haft en av någon anledning inte riktigt fått ut det sista han har haft i kroppen i tävlingssammanhang. Utan varit lite frustrerad tror jag. Men 5 milen, det är ju hans distans och precis som man säger, om det är någon som under den här dagen eller känt under morgonen att det här är min dag och det här är min distans, så är det nog Anders. Södergren gjorde sin första mästerskaps 5 mil redan i VM 2001 i Lahtis.
Då var han 15:e man, och på alla de mästerskapsfemmilar han har kört sen dess så har han faktiskt aldrig haft en sämre placering, så att han är ju en riktigt, riktigt duktig femmilsåkare. Har ju vunnit 2 gånger i Holmenkollen dessutom i världskuppen. 42:an som är ryck på honom är Jiří Magal. 26:an som tassar med bakom Hellner är amerikanen Noah Hoffman. Och 11:an långt fram är Lukas Bauer. Jag såg också där att Petter redan fick ut och saxa lite. Jag vet inte om han trampar lite snett eller om han redan börjar ha lite halvtask i fäste. Petter Northug som kör i den nummerlappen som inte har någon siffra. Eftersom han är regerande mästare, då har man ju en friplats. Så det är därför Norge ställer upp med 5 deltagare idag. Ja, men sen är lite han i vänster ute i bild där. Det är ju så att man har möjlighet numera i de här långa loppen att byta skidor. Han har inte fäste. Nej, det verkar strula lite grann för Petter Northug. Inte där i alla fall. Ja, det ska bli intressant att följa den utvecklingen för Petter Northug. Om det var en tillfällighet eller om det är så att han inte riktigt har bra skidor. Det finns ju alltså möjlighet att byta skidor på... Inne på stadion så har man den möjligheten 3 gånger under loppet, och det är valfritt vilket varv man väljer att göra det här på. Svenskarna har sagt att de har som plan, om inget oförutsett inträffar, att byta vid 2, 4 och 5 varvningen. Och medan vi tittar på starten en gång till så ska vi väl höra hur tankarna gick igår hos den svensk som vi har de största förväntningarna på idag, nämligen Johan Olsson. Det känns bra. Formen har känts, det känns som att det är säsongens bästa form i alla fall. Och jag har ju presterat rätt bra på den här banan även i klassisk massstart tidigare år med 7:e platsen i Tour de Ski, så att formen är definitivt bättre nu än vad den var då. Och jag tror att det kan nog bli bra. Jag ser fram emot 5 mil. Ja, det gör vi också, och ni ser här namnen på de som jagar, att det inte är de största namnen. Förutom Södergren så är det alltså Noah Hoffman och Jiří Magal som är med där framme. Men det går fort. Ja. Anders är där uppe och trycker på rejält, tycker jag. Jag tycker att det är bra att det går fort. Det blir en helt annan karaktär på det här loppet om det får fart direkt. Och det ska bli spännande att se om de vågar hålla upptrycket, om de orkar hålla upptrycket hela vägen. Det är alltså vid 3,9 kilometer. Northug är där 23:a. Han är 15 sekunder efter och ligger 2 placeringar bakom Johan Olsson. 3 av de tyngsta namnen ligger faktiskt tillsammans där. Johan Olsson, Dario Colonia och Petter Northug passerar inom 1 sekund. Ja, det är ju sista chansen det här, Per, om vi ska få med oss en guldmedalj. Ville sig ju inte i Vasaloppet heller. Det blev en svensk andra plats där och norsk seger. Vi har sett det förut, kändes det som. Och vad kul att höra den svenska kungen. Vi satt och såg Vasaloppssändningen tillsammans. Hade kungligt besök i vår kontorshytt. När han lämnade och gick ut för att titta på femmilstävlingen här, så var det med orden: idag ska vi stå upp för den svenska flaggan, minsann. Väldigt engagerad, vår kung. Jättekul. Ja, mycket skidintresserad. Som sagt, här är... Oops. Oj, det var det nära. Ja. Men här går det väldigt, väldigt fort där ut. För jag sagt, på förmiddagen här, när det inte hunnit luckras upp lika mycket som de kan göra mitt under dagen här, så kommer det gå väldigt fort den här utförsbacken. Här har de fått någon knapp kilometer utför. De kommer ner i botten på den här backen och sen börjar ett väldigt tufft parti. Oh, där har vi fall. Där har vi ett fall. Och gick det där då? Det går upp mot säkert en 50 km timmen där. Jag tror det var Callum Watson från Australien som föll först där, och så blev det ju effekter utav den vurpan. Som sagt, efter den här lilla backen så kommer de i en liten utförsbacke in mot staden, och därefter så är det en lång ihållande stigning. Ska upp för samma sista backe som de hade i sprinten, och så blir det uppe på en platå och är de tvungna att ligga på där under en lång period.
Ja, härligt att se att det är åkare som är beredda att köra hårt från början och sätta färg på det här. Och just nu alltså svenskt längst fram genom Anders Södergren. Och det är ju naturligtvis helt rätt taktik att köra fort redan från början. Om man nu inte vill ha de starka spurtarna med sig in till slutet. Visst är det så. Jag skulle vilja ha en till svensk där uppe som kunde hjälpa Anders. Ja. Marcus Hellner var ju med långt fram tidigt men har nu fallit tillbaks och finns kring en tionde plats ungefär. Vi ser Hellner med det vita pannbandet med nummer 7 i rygg på Legkoff. Petter går där på sidan och saxar. Ja, han har inte bra fäste, så är det bara. Nej, och än har han en bit kvar tills han får byta skidor om han nu är intresserad av det. Men ni ser ju att flera av de stora namnen ligger här. Här finns Vilek Shanin, här finns Kolonia. Rickardsson har ju nummer 25. Lite till vänster. Nordug där pratar lite mer än norska ledaren. Det var ju här just i Val d'Isère för ganska precis 10 år sedan som Södergren hade en fantastisk dag. Ja, Sverige hade en fantastisk dag och det blev 2 medaljer på 5 milen. I den sista, eller jag hoppas inte att det är sista, men i den senaste i alla fall 5 milen i ett mästerskap som kördes med intervallstart. Då tog Södergren silver och Jörgen Brink brons. Den gången handlade det om fristil och det blev tjeckisk seger genom Martin Kokal. Och du var med och körde? Ja, det var jag. Det var ett ganska liknande före. Det var lite kallare då på morgonen så det gick väldigt snabbt och var väldigt skarpt för i början. Och så var det lika fint väder då som nu och så blev det väldigt varmt på eftermiddagen. Så att den här solen som är här nere vid den här årstiden, den påverkas någon väldigt mycket. Hur skiljer sig banan den här gången jämfört med hur det var för 10 år sedan? Ja, det är ju samma bergssluttning som banorna är dragna kring. Det är ju stora delarna åker om idag, men det är en liten annan bansträckning nu ändå. Med där framme i släptåg efter Södergren finns en herre som vi vill varna lite grann för, nämligen Giorgio Di Centa, italienaren. Som ju har ett olympiskt guld. Över 50 kilometer. Han vann ju i Turin 2006, den gången i fristil. Men jag tyckte han visade bra form på stafetten häromdagen. Ja, han såg väldigt pigg och rapp ut. Giorgio har också en väldig rutin och många år med hård träning i kroppen. Så han tål det här. I rygg har Södergren alltså fortfarande Noah Hoffman som... Jag håller som en lite bättre fristilsåkare. Gjorde ju en bra tävling i det individuella loppet här över 15 kilometer då han var 15:e man. Ganska ojämn åkare. Men i sina bästa stunder absolut kapabel att vara bland de 10 främsta. Det ska bli intressant att klocka av dem här för min känsla är att avståndet växer nu igen ner till gruppen där bakom. Filbrich passerar. Med sin upprätta stil. Nu är det väl Riahojärvi av finländarna som... Ja, Heikkinen är det, förlåt, som det släpper ganska så mycket för. Så, det fäste skidorna lite bättre för Petter igen. Det, just i det här föret också, när solen har så stor påverkan så kommer det skilja också ganska mycket under olika delar av banan. Vissa delar där ligger lite i skugga och kommer fortfarande vara ganska kallt. Och vissa delar av banan kommer ligga precis mitt i solen. Men du, den stora frågan är vad som händer med Johan Olsson som vi såg passera långt, långt bak. Han är 23 sekunder efter där. Som inte riktigt tycks med i matchen. Om vi jämför honom med Kolonia så har han 8 sekunder upp till honom till exempel. Han har inte gjort någon rapp inledning av det här loppet, Johan Olsson. Jag bekymrar mig lite för den utvecklingen faktiskt. Nog för att det är långt kvar. Vi får se efter den här utförsbacken här också om
fältet trycks ihop igen. Det är möjligt att det gör det. Men av de stora namnen och förhandsfavoriterna så är det faktiskt Olsson som ligger allra längst bak. Men det är möjligt att det är en medveten öppning utav Olsson också. Inget fel på farten där framme inte. Nej, jag tror att han älskar det här läget också, Södergren, naturligtvis. Jag sällan träffat en man som har sån kärlek till skidåkningen som Anders Södergren. Det är väldigt, väldigt positiv kille och vi är ju lika gamla, jag och Anders, och vi har ju hållit ihop ända sedan juniortiden och en god vän. Ja, han dunkar på bra upp för det här faktiskt. Hoffman och Filbrich, Dicenta och Magall är de som närmast följer efter alltså. Och är det Legkov nu som är uppe tillsammans med Heikkinen. 41an som är där bakom är en annan finländare, Jari Lehtonen. Jag såg ingen Olsson. Nej, som sagt, han var först på 35:e plats vid 6,3. Vi ska väl klocka av honom när vi nu kommer in för varvning. Fint i stadion. Södergren har väldigt fina skidor. Härligt. Det är alltså 8,3 som är den passering som väntar nu. Så långt är varvet. Det första av totalt 6 varv är avverkat. –14 sekunder var det mellan Södergren och första man i huvudklungan senast. Nu är det en sekund mindre. Och när du tittar ut så ser du Olsson lite längre bak i klungan. Ja, han är på väg uppåt nu i alla fall. Ja, men där ligger han bra. Han är på väg uppåt nu. Ja, men då släpper vi den. Det är bekymret så länge. Det var Nordtug som gick upp och drog. Jag såg en liten och Olsson hakade på. Ser att ett par åkare väljer att byta skidor redan nu. Martin Jaks till exempel. Jag undrar om det inte också var Lukas Bauer. Jo då, det var det. Bauer är inne och byter skidor också redan efter ett varv. Båda tjeckerna. Bra också här att Södergren får lite hjälp med dragningen. Ja, nu börjar jag upp för igen. Mm. Filbrich, Jens Filbrich, som var petad i det tyska stafettlaget. Säkerligen väldigt revanschugen och är ofta en kille som åker bra i massstarter. Gott om rutin. Nu har vi Olsson upp här. Jaha. Det var väl medvetet då att ligga lite längre bak på det första varvet. För nu har Olsson tillsammans med Maxim Vylegzhanin tagit upp jakten på dem där framme. Nu är det många stora namn med i täten av huvudklungan. Här ser vi hur Petter småpratade med sin coach här. Ser vi också hur det strular lite grann för Heikkinen. Matti Heikkinen, världsmästare på 15 km i klassisk stil senast i Holmenkollen 2011. Som gjorde en heroisk stafettsträcka för Finland på den sista sträckan i fredags. Han jobbade i kapp. Det gick ju inte så fort det fram i för sig, men han jobbade i kapp en dryg minut och tog faktiskt täten också när det var 2 kilometer kvar att åka eller någonting sånt. Han var så trött, men det var härligt att se vilken kämpainsats han gjorde. Men det är lite sån där gubben i lådan kille. Kan man både toppar och dalar. När han åker som snabbast då åker han fruktansvärt fort. Men däremellan så är det också riktigt, riktigt dåligt resultat. Ja, det finns ju några sådana. Axel Teichmann som inte är med och kör den här 5 milen. Han är också en sån som man aldrig vet var man har någonstans.
Ja, nu börjar de jaga i kapp här. Avståndet krymper, det är tydligt. Det går fort här, det syns att det är hela fältet blir utdraget. Nu är det ytterligare lite tempoökningar. Och det känta sätter sig djupt ner som vanligt i utförsbacken här. Vi har inte förväntningarna på Södergren att han ska vara med och kriga hela vägen om topplaceringarna idag. Det skulle överraska. Han har inte visat den formen i vinter. Och överhuvudtaget så var det ju ett tag sedan det blixtrade kring Södergren. Men han är en kämpe och han har en hög kapacitet och kommer säkerligen vara med länge i loppet och kriga långt fram. Ja, och är det någon distans som Anders ska vara med långt framme och långt upp så är det just femmilen. Det brukar ju också vara så lite med år att man tappar den här lilla toppeffekten, den här lilla edgen som man har kanske under sina bästa dagar i sin karriär, men man bibehåller en bra uthållighet och det kan man dra nytta av just på de här längre sträckorna. Senast han vann en världscuptävling Södergren, det var 2009. Det var faktiskt sista tävlingen före VM i Tjeckien. Det var en härlig svensk dag i Val di Dentro i Dolomiterna under en klarblå himmel ungefär som idag. Det blir spännande att se vad Johan gör här när nu han har kommit ikapp den här tätgruppen, om han själv väljer att gå upp när man ligger kvar där på fjärde platsen. Nummer ett där är alltså Dario Colonia. Petter Nordtug utan nummer. Där kommer Hellner. Men nummer sju också. Och Hoffman är den som är uppe och drar. Men det är ju ingen fisåkning här på något sätt, utan nej, här går det fort. Ja, det är bra fart och det är kul, för som vi sa i början, det har varit lite för många mästerskap där det har varit en sällskapsresa i 48 kilometer. Och så var det väl Magal som gick upp och stötte igen. Du, en vi inte har nämnt, tror jag, överhuvudtaget, som ligger med långt fram också och som vi måste höja en liten varningsflagg för, det är ju Alexej Poltarani naturligtvis från Kazakstan, som aldrig har gjort någon speciellt bra femmil. Senast i ett mästerskap när man körde en femmil i klassisk stil, det var i OS i Vancouver 2010. Då var han inte bättre än 27:e man, men vi vet vad han kan när han är i form och det handlar om klassisk teknik. Ja, han åker ju väldigt vägvinnande och får han bara till då att han har kraften, så är han ju svårslagen också i en spurt. Det släpper lite grann för. Man ser han i mittfältet här med nummer tre på bröstet. Den där OS-femmilen 2010, det är faktiskt den enda femmilen som Poltarani någonsin har genomfört. Enligt den statistik jag har hittat. Jag har ju visat bländande form till och från den här säsongen, har vunnit två gånger i klassiskt under vintern. Så gjorde han inte alls någon bra stafettsträcka för Kazakstan i fredags. Då han, jag tror han hade nionde tid eller någonting bara av sträcktid på andra sträckan. Men det såg vi också på de två svenska åkarna också, att det var stora problem med glidet där och föret då. Det kan ju vara så att också att Poltarani inte hade sin... Materialet var, hade sin bästa dag. Nej, vi ska väl i ärlighetens namn säga också att Kazakstan växlade mellan första och andra sträckan som 17:e lag. Så att det var väl, han var väl inte tokinspirerad kanske att gå för fullt i den tävlingen. Men speciellt fort gick det inte alltså. Nu går Johan upp här. Ja, nu är det Olsson som är längst fram. Fått en liten utförsbacke här och sen blir det en lite kortare springbacke. Vänder utför igen, en kort sväng och sen så blir det en ganska lång ihållande stigning sen.
Johan Olsson och Alexej Poltaranin är etta och tvåa nu, men Olsson drar ifrån här. Det blir en lucka ner till övriga. Petter anar oro, det ser ni. Petter Nordtug som nu söker sig framåt. Kolonia är med där, Södergren, Noah Hoffman, Dicenta, Gigi Magal, 13 är Filbrich. Nu anar de tunga namnen att någonting är på väg att hända. Så länge utbrytarna heter Södergren, Hoffman och Magal så tror jag inte de var så oroliga. Men nu vill de vara med när tåget kanske går. Det är tidigt. Ja, det är tidigt där. Men samtidigt så det är också ett parti här nu. Här är från 3 kilometer. In på det här varvet och upp här nu. Där är en ganska kraftig stigning. Och ska vi se om man fullföljer här. Johan går bra här. Bra fart upp för det ser du brant det här. Han tvingas att saxa, men det är riktigt brant innan han här kan gå in i spåren diagonala igen. Ja, det här är full satsning. Kolonia följer, Poltaranin följer, Södergren, Nordtug, Vilekshanin, Dicenta där bakom. Hoffman tappar lite grann nu och Rickardsson är på väg framåt när det nu går snabbt för Johan Olsson. Anger är på väg upp. Heikkinen faller tillbaks lite grann och ryssen som kommer till höger i bild här är ju Vilekshanin. Mycket duktig femmilare, 2 gånger medaljör i mästerskap. Petter har inte riktigt fäste. Man ser att han får liksom trippa och istället för att kraften går framåt så går det mer uppåt. Ja, ni ser att de flesta går i spåret medan Nordtug tvingas saxa. Ja, det ger lite såna här Vancouver-vibbar det här. När Olsson, det var ju på dubbeljakten där Olsson stack ifrån och hade en stor, stor ledning. Och det räckte så småningom hela vägen till medalj. Så stor ledning har han ju inte nu naturligtvis. Men härligt att han är med och sätter färg på det här. Nordtug får slita. Munnen på vid gavel. Ja. 23an som nu är på väg framåt är Eldar Rönning. Han trivs här i Val d'Isère. Han har vunnit i världskuppen 2 gånger här i massstarter i klassisk stil. Brein åker också som en nu i år inte har visat den formen kanske som han haft tidigare. Han är ju väldigt stark klassisk åkare. Men har inte fått tillräckligt år. Vi ser hur många väljer att gå långt ut utanför spåret för att söka skuggpartierna. Visst är det så. Det gör ju det att i de här skuggpartierna så är det fortfarande hårt och frasigt och går betydligt lättare än vad det är ute i solen. Såg att Bauer skakade uppgivet på huvudet när han lämnade depån redan efter det första varvet. Det var alltså 2 av tjeckerna som var inne och bytte skidor. Och i bästa fall så har de väl lite bättre material under fötterna nu. Ja, det är ganska tröstlöst också om du har kört 8 kilometer och känner att du inte alls har utrustningen och materialet. Det är ju ingen rolig känsla. Jag går på bra. Ja, Kolonia är den enda som faktiskt på allvar tar upp jakten. Södergren är först där bakom nu och lär väl inte göra vad han kan för att dra upp tempot i alla fall när Olsson håller på att sticka iväg. Nordtug och Rönning. Rönning som är först i det högra spåret. Tyskarna har alltså förutom Filbrich och Angerer, Dotzler och Scharnke. Dotzler är den som ligger bäst till utav dem. Övriga. Henn är lite längre ner i klungan nu. Eliasen tappar, Besmertnich tappar. Heikkinen har fallit tillbaka som ni ser. Röte har halvminuten upp till Olsson. Såg också lite roligt att Chris Freeman, just det, är väldigt lättklädd. Jag tror han bara har en nummerlapp. Precis, nästan som det bara var nummerlappen. Det vet inte hur som man får ha den. Det gör så ont att fästa säkerhetsnålarna. Ja, jag kan tänka mig att det skulle göra väldigt ont att ramla också. Freeman som, om vi ändå pratar om 2003, mästerskapet här för 10 år sedan, hade en jättefin dag på, jag tror det var på 15 klassiskt, där han var 4. Helt rätt. De har fått en bra lucka här. Jajamän, och det här tror jag Kolonia gillar också. Det vore ju
Väldigt bra för Olsson om Colonia kunde hjälpa till att hålla fart i den här utbrytningen naturligtvis. Ser att de går mellan spåren. För en sån här utbrytning, det gör man inte bara för skojs skull. Det här är allvar. Ja, är det Vilekshanin nu som anar att det inte är speciellt bra det här för oss övriga om Colonia ansluter och hjälper till med farthållningen där framme. Och nu är Colonia faktiskt i rygg på Olsson. Ja, för det är så. Så länge de har lucka här så kommer de gå på. Men däremot så kan det ju bli lite ansvar att om den jagande gruppen kommer i kapp så kan man kanske gå ner och, eller då kommer de säkert att gå ner och vila upp sig lite igen. Men så länge de har lucka här och kanske luckan växer så kommer de behålla tryck. Rickardsson alltjämt långt framme. Hoffman hänger i bra där med nummer 26, amerikanen. Och Bauer har arbetat sig tillbaks bra efter skidbytet också. Där ser vi Johan gå in långt till höger där för att åka de här skuggiga partierna. De är på väg ner mot stadion, men de får inte svänga in i stadion än utan det väntar en högersväng här och en ny uppförsbacke. Om vi ligger kvar i den här bilden så ska vi klocka avståndet till klungan där bakom. Vi får en ny chans snart igen kanske. Cirka knappt 10 sekunder tror jag ungefär. Ja, det är optimistiskt Per. Är det för optimistiskt? Jag tycker inte det är riktigt härligt faktiskt att se den här, för den här satsningen. Jag vill ju inte ha med mig Nordtugg in på något upplopp igen. Och ska man på något sätt skaka av sig han så måste man göra ute på spåret. Och då gäller det ett högt tempo hela vägen. Och jag tror att det vet alla här i den här klungan att ska han bort på något sätt, ska han inte vara med, då krävs att man nöter utan under den här långa och tuffa banan. Jag ser att han får kämpa ganska mycket upp för Petter, men han är ju väldigt snabb på de flackade partierna. Släpper lite grann för de flesta här också. Ja, för de här backarna ligger precis mitt i solen och det här är betydligt brötare än på andra ställen. Nu är det Dario Colonia, Super Dario, som redan har en guldmedalj ifrån dubbeljakten som är uppe och kör. Det är kul att se att de hjälps åt. Det kommer att behövas. Det går inte bara att någon ligger där fram och drar, utan här måste man, om man nu menar allvar vid det här, då måste man hjälpa varann. Och Olssons form, den behöver vi inte tveka på. Han vann alltså den senaste världscuptävlingen innan VM började och han tog ju silvermedaljen bakom Nordtugg på 15 km i fristil. Den slet han ont på stafetten men hade inte speciellt bra skidor den gången. Tittar han bakåt lite grann där och vad konstaterar han då, tror du? Är det så att avståndet minskar lite grann? Vilekshanin och Legkov. Nej, då drar han oss snarare ifrån, tror jag. Det går fort där framme. Ja. Det är ganska dryg den här svängen, sen så viker av uppåt och det går inte. Du sa 10 sekunder senast, Per, det är mer nu. Vi ska klocka dem när de passerar trädet. Det gör de där. Ja, 15-16 sekunder säger jag. Bra! Ja. Det är tidigt, men det är trevligt. Colonia som inte har radat upp bra femmilar i karriären, men han har blivit bättre och bättre. På OS senast i Vancouver så var han 10:e man. Och i fjol i världskuppen i Holmenkollen, där man brukar köra femmilen, så gjorde han sin bästa femmil i karriären just i klassisk stil. Då var han 2:a. Thank you.
härlig spurtstrid där som Elda Rönning vann. Rönning sprang på skidorna upp. Den lilla, lilla lutningen som är upp till målet på skidstadion i Oslo i Holmenkollen, så sprang han ifrån Colonia. 15,6 sekunder. Ja. Härifrån nu är ju nu en bra bit ut för par hundra meter. Och sen blir det sista tunga stigning in mot stadion sen. Ner i botten då på den här hästskon. Och det som väntar är den uppförsbacke som heter Sortsi. Alla backarna här i Val di Fiemme har ju namn efter personer eller händelser som går att förknippa till personer. En heter ju Brink till exempel. Den här backen som kommer nu heter alltså Sortsi. Norrmännen har ett annat namn på den. De kallar den för Eldarbacken. Efter Rönnings fina resultat här i världskuppen. Och nu kör han hårt här, Dario Colonia. Bit i den där ryggen nu, Olsson. Inte släppa upp för. Darios hejaklack är på plats naturligtvis med sina enorma korskällor. Det blir faktiskt en liten, liten lucka uppe på krönet. Viktigt nu, Olsson, att hålla farten över krönet för att få suget utför. Han har inte riktigt den kontakten. Han har inte det. Där går bra. Han gör det. 15 sekunder sa vi senast. Mellan täten och gruppen där bakom. Strax har vi kört 16,6 kilometer. Två av totalt sex varv. Och då ska vi klocka av dem på nytt. Dario går riktigt hårt där. Ja, han stakar så mäktigt här på upploppet att han... Olsson faktiskt inte får kontakt, och nu ska väl Olsson in och byta skidor om den svenska planen ska hålla, och det gör Colonia också. Inget strul nu med det här så som vi såg i damtävlingen, det skulle kännas onödigt. Ja, nu har de en så pass stor ledning här, de två, så det ska inte behöva vara någon stress. Men man såg ju på Marit Björgen där, hon fick inte riktigt i skon i bindningen. Nej, Olsson gör ett betydligt mycket snabbare byte än Colonia, ja, och har därför kontakt med schweizaren när de lämnar depån. Bauer byter inte skidor. Han fortsätter. Ja. Bytte ju på förra varvet, liksom Jax. Se ut ur hyttfönstret där att Johan är ju kapp Dario. De fortsätter gå hårt. Och avståndet, det noterade ni säkert, det har alltså vuxit till 22,3 sekunder nu mellan Colonia, som var någon sekund före Olsson där, och Legkov som är först i gruppen där bakom. Det växer och växer. Nu är det Poltaranin som är först av dem där bakom. Får gärna växa hur mycket som helst. För min del i alla fall. Ja, jag säger inte emot dig. Var det inte så i Novi Mesto i fjol i världskuppen? Jag drar mig till minnes att både Olsson och Colonia gjorde gemensam sak på masstartsloppet där över 30 kilometer och faktiskt höll hela vägen in till mål. Så
Så att de har ju rutin av den här situationen sedan tidigare. Om jag inte minns helt fel så vann Johan den. Just det. Han hade ju fantastiska skidor där och gled om i sista utförsbacken. Fick ett litet avstånd och höll det lilla avståndet ända in i mål. Vi ser, det är ju det här man inte vill råka ut för. Är det Legkovs skida som sticker iväg? Panik! Jag minns det där hände en av svenskarna på en sån här dubbeljakt skiathlon-tävling i Ramsau för ganska många år sedan. De åkte otroligt bra där svenskarna. Undrar om det inte var Södergrens skida som stack iväg och fastnade i ett nät någonstans. Så det, han tappade väldigt mycket tid. Ja, skidan ska ju vara på foten. Ja, det är mycket bättre. Det går ju så mycket fortare. Det gör ju det. Det måste varit på den tiden då skiathlon var ganska så nytt, tror jag. Det är... Just i de lägena är det bra, är det dåligt att ha för bra glid. Ja. Det är så, där skidorna ofta står på när det är bytet till frisil, så står ju skidorna på en liten matta. För att inte ska glida iväg på något sätt. Men det blir svårt att ha den mattan på ett skidbyte där raklister under skidorna. Då kan du ju väldigt lätt delvis också förstöra vandringen, men också trampa fast någonting som inte ska vara där. Ja, man svenska ledarna hejar på. Jo då, jag dubbelkollade det där med Nove Mesto-tävlingen. Det var mycket riktigt i februari i fjol, för drygt ett år sedan. Då vann Olsson alltså före Colonia. De stack iväg där och gruppen bakom, Vilekshanin, Glavatsky, Volchentsev med flera, de hann helt enkelt inte i kapp, utan Olsson kunde vinna och Colonia blev tvåa. Upp i stigningen igen. Hur mycket kraft och krut bränner de här nu då, Per? Vad ska vi hoppas på när avståndet växer ner till de som jagar där bakom? Hur fort kan det gå när de bestämmer sig där bakom? Alltså, så länge det växer och avståndet ökar, så är det givetvis bara positivt. Men det är klart att vi har ett antal åkstarka herrar i den stora klungan där bak också. Så att, framförallt ska vi se att de kan ta in sekunden när det är lite flackare. Uffert tror jag inte har någon större skillnad, utan snarare de här två är ju väldigt, väldigt åkstarka, duktiga uppförsåkare, så att där kan de snarare tjäna tid. Och hur mycket nytta har de av varann att de är två här framme? Ja, det är ju en jättestor skillnad att om det bara skulle ligga en av åkarna här och ligga fram och kämpa, utan när de här två och kan hjälpas åt, då har de det är en jättestor fördel mot att ligga själv. Ja, härligt. Avståndet är fortfarande stort och vi bollar ner till Ola som har besök av en av de svenska tränarna. Ja, vi har fått det. Vi har egentligen planlagt det där. Det var kanske inte Johan som skulle gå först, men nu har det blivit sån. Och jag har lyst att, och gutta var inställt igår kväll på löpermöte, att vi kan ta en femmil där vi prövar att hålla en högre marschfart, och då ska det ju kosta lika mycket för alla andra, och att inte vi får det där höga tempo och så är fullt stopp. Det är ju något som bara går till Nordtugs favör. Vi har ju sett det allt för många gånger. Hur ser du på Johans chanser att tillsammans med Dario kunna gå och hålla riktigt långt? Ja, jag ser det. Då vet vi i alla fall att vi har gjort det helt riktigt. Det vi ser nu är att det är bara de bästa är framme, och det är ju, då är det ju en hög marschfart, och det är ingen som får något gratis då. Så får vi ju se. Jag måste bara fråga dig, Jarl, också. Jag såg att du stod och diskuterade väldigt intensivt i ledarfållan med Magnus Dahlen här nyss. Vad var det ni pratade om? Ja, det är ju juryn som har gjort en fatal fel. De har dubbelt signat upp boxarna, så att de som har nummerlapp 5 till slut hoppat in i fel box. Danny Rickardsson gick in i box 24 när han skulle i 25, men det är inte hans fel. Det var ju fel märkning då. Så det är helt hopplöst. Hoppas att de får ordning på det nu. Ja, vi fick tatt väck i skylten och så nu har det uppgått. Tack. Ja. 22,3 sekunder var det nere vid stadion. Nu går det snabbt när Vilekshanin anför, och de
De har tagit en sekund, det är inte mycket. Avståndet håller sig. Vilegshanin Legkov, Dotsler är den utav tyskarna som är först. Nordtug följer därefter. Poltaranin, Dicenta, Bauer. Men det är precis också som Marl säger där, att i den här farten så är det ingen som kan ligga och vila. Utan det kommer slita i stort sett lika mycket för alla. Just det där strulet med depån här och skidbytena och så, det var en av de stora invändningarna mot skiathlon när det var en ny gren. Just att man befarade att själva proceduren runt bytet skulle kunna ställa till det och mer eller mindre avgöra vissa tävlingar. Ja, för det känner vi åkare att själva skidbytet i sig har ju inte någonting att göra med våran sport. Utan ska det behöva kunna, eller ska det på något sätt avgöra en tävling och ett mästerskap, så kändes det ju helt fel. Men som tur är har det ju inte hänt några större incidenter, utan det är ju, det kan vara någon sekund det skiljer åt åkarna mellan de här bytena, så att det brukar inte ha någon avgörande betydelse. Ja, en härlig bild. Svensk flagga och svensk allra längst fram. Han är stark upp för Colonia. Olsson springer återigen på skidorna och kikar bakåt, men enligt senaste rapporten som vi fick så växer inte avståndet. Men nu är Legkov upp och drar, och det brukar vara en ganska så kraftig garant för att det går snabbt. Ja, det känns som att det går fortare. Det känns som de har plockat in möjligtvis lite grann. Se om vi får något läge att starta en klocka. Rickardsson med där i gruppen. Magnifica, fransmannen där med nummer 9 också. Dras det ut i vanlig ordning när det bär lite grann utför. Petter är på väg framåt. Det är klart att han vet att det är två av världens absolut bästa längdåkare som är längst fram här och kör på för fullt. Han får ju helt enkelt inte släppa för mycket avstånd här, då är det kört. Få stilåkare. Absolut. Dario åker ju väldigt energieffektivt och korrekt. Det är som inte någon kraft på några onödiga rörelser, utan allt, det mesta går framåt. Och Johan också väldigt lätt tassandes. Lätt i kroppen och stor motor. Han tittar sig om gång på gång nu, Olsson. Vet inte om, ja, ni ser vad det är han ser. De är snart i kapp, och då finns det kanske ingen anledning att bomba på för fullt i den här utbrytningen heller, därför att Legkov har gjort ett riktigt, riktigt ryskt grovarbete nu, och nu skiljer det inte mer än, ja, vad kan det vara, 10 sekunder kanske. Legkov, Vilegshanin, Dotsler är det som är först där. Italienaren är Dietmar Nöckler faktiskt, som gör en bra 5 mil så här långt. Och 34 är Yoshida ifrån Japan. Samtidigt, om vi nu tänker lite grann längre fram, så här skulle det ju vara bra om ryssarna går i kapp, men också fortsätter köra. Så att då både Dario och Johan får hjälp där framme. Ja, men allt, men mycket handlar ju naturligtvis om att inte ha med sig en fräsch Petter Nordtug mot slutet. Och det är ju inte bara Colonia och Olsson som har intresse av det, utan ryssarna framför allt, för de är inga superspurtare. Vilegshanin har en bra spurt. Legkov har ingen bra spurt. I alla fall inte som räcker till mot de bästa. Det var inte Johan Olsson. Nej, det såg lite tungt ut. Det är Cesar Baena faktiskt ifrån Venezuela. En kille som har gjort till en grej och slå mynt lite grann av sin blåbärsstatus. Han är med i många mästerskap och brukar inte sällan vara en av dem som hänger
kvar längst i den mixade zonen för att få vara med i lite intervjuer. Jag håller till en hel del i Sverige också faktiskt, Cesar Baena. Ja, 10 sekunder är det fortfarande. Men det går fort. Ja, det gör det. Ni ser här att de får springa rejält och det dras ut och Rickardsson passerar och han är 23 efter nu. Nordtug 21 efter. Och här nere kommer Södergren. Oops, som är Lars Hällskap med Besmertnich, ja. 31 efter. Röte 38 efter. Ja, vilket kul lopp tycker jag. Mm. Kul att de allra bästa går fram och satsar. Se vart vi har Hellner någonstans då. Där är ju själv ifrån. Nej, Johan där. Johan är lite före nu faktiskt. Det är väl möjligt att han kanske känner att den där luckan den ska inte få krympa. Nej. Så mycket. Så att han gör ett försök att dra på en gång till. Nu kommer vi nerför här mot de snabba sladdkurvorna. Först höger och sen brant vänster. Upp så går han av kull, Colonia. Nej, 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 nej. Oh, vi har sett det förut. Det finns isfläckar där. Ah! Inte bra för Olsson heller. Ah, vad tråkigt. Och Villegjanin är det väl som sveper förbi Colonia då. Och då blev Olsson vips alldeles ensam. Väldigt, väldigt själv där. Ja, han är uppe i alla fall nu. Poltaranin i rygg. Alekko var det väl som var först och inte Villegjanin. Hellner passerar vid 20,5. Han är 1,04 efter på 35:e plats. Det bär åt fel håll för Hellner i den här tävlingen. Ja, han kommer inte ha någonting med täten att göra idag. Ja, vad tråkigt för Dario Colonia. De hade gjort ett gott arbete så långt i fem milen. Det kan ju vara så att det hugger till lite grann i klistret. Så här. Nej. Alpinist skulle man säga, en klassisk innerskida. Ja, det var en innerskida. Där kommer de i 50 ungefär, va? Ja, det går riktigt fort. Det går fort där. Faktiskt så att det är krönet som är där precis innan Colonia föll. Det var, jag tror det var Andy Newell som är en sån här trickskidkille som gillar att spexa lite grann. Som tog fart på en av träningsdagarna och ut för det krönet och flög faktiskt ett par meter med skidorna. Oj. Det var inte alls bra att Dario föll där. För att ha nästan halva loppet kvar och åka själv, det är ju ingen... Nej. Det är en riktigt bra situation. Ja, det är inte det. Om vi snabbt kikar lite vad som händer lite längre bak så kan vi konstatera att ett par tunga namn har tappat ganska mycket förutom Hellner. Gärdalen är 35 efter. Heikkinen är 48 efter och har ingen bra dag idag. I alla fall inte så här långt. Freeman och Sami Jahojärvi är 1,45 respektive 2 minuter efter. Och Kordin Perl som var uppe och drog så optimistiskt i början på det första varvet, han är nu 3 minuter efter. Ja, det är som jag sagt tidigare, det är en väldigt tuff och utslagsgivande bana. Plus det här föret, det gör sitt. Ja, kameran zoomar in den trefaldige femmilsmästaren Petter Northug. Som vann i Kollen 2011, som vann i Vancouver OS 2010 och som vann i Libret 2009. Det är lite frågan här om hur Johan ska göra. Märker att han inte drar ifrån dem mycket mer här. Så är det frågan om att han kanske ska börja vänta in de andra och försöka få en lite behagligare resa ett tag. Men däremot så får han positiva besked att han drar ifrån. Då tycker jag han ska fortsätta. Men att ligga här själv och pumpa i den här farten, det tar väldigt mycket på krafterna. –22,9 är nästa gång vi kommer att få en officiell klocka på dem. Se om vi kan hitta en tid lite tidigare. Det var alltså 11 sekunder senast.
kommer ju till den här långa fina kurvan här igen när vi klockade av dem senast. Vad ser du när du ser hans åkning? Börjar han mattas? Nej, jag tycker att den så länge sedan ser det ser bara bra ut. Ja. Det är klart, de har ju åkt 6 timme. Det är, alla börjar känna av det här. 10,9 var det alltså senast. Det växer nu. Ja, det är mer nu. Det växer nu. Jag klockade honom vid den där lilla skylten där borta. Och 10,9 har gått nu. Det har nog vuxit till det dubbla, ska du se. 16, 17, 18 och en har de en bit kvar. Det är Vilegshanin nu för Legkov och Dotsler. Så klippte de bilden, men jag säger 25 sekunder. Jag säger 25 sekunder. Det är större än vad det har varit någon gång. Nu däremot är det Vancouver-vibbar. Härligt! Ja, det är... Ja, det har kommit härligt också. Bra. Det är långt kvar, naturligtvis. Det är mer än halva distansen kvar och en 5 mil avgörs ofta på den sista milen. Bauer, Angerer, Poltaranin, Filbrich. Colonia var där också. Colonia var med, det var. Och nu är vi uppe strax på toppen av den här stigningen. Det här är en ganska jobbig klättring de har. Och här har det ju varit upp för ända nere från utförsbackarna där de kom ner där just precis efter Dario föll. Så det är en dryg kilometer har varit upp för här. Nu är det Legkov återigen som känner att han måste göra någonting. Jag höftade med 25 sekunder senast. Vi såg ju inte exakt. Men det är en väldigt bra gissning, tror jag. De har en bit kvar till märket. Legkov passerar och vi skriver 26 sekunder till och med. Jojo! Än så länge är det egentligen ingen större fara för gruppen här, men däremot så blir det en... går upp mot en 45-50, upp mot en minut. Då känns det ännu roligare för svensk del. En, alltså intrycket vad det gäller gruppen där bakom är att Legkov är den enda som är intresserad på allvar av att luckan inte får vara för stor. Det var han som jagade i kapp dem till 10 sekunder innan Colonia föll. Och det är han som nu försöker krympa avståndet, men Olsson drar på. Och det står också klart för att varje gång man gör en sån urladdning som Legkov gör, det kostar väldigt mycket kraft. Johan får ligga mycket mer jämnt tempo, även fast det är lite jobbigt att ligga längst fram, men han är jämnt och högt tempo. Återigen då, ner i botten på den här stigningen. De är nästan inne vid skidstadion. Upp! Olsson! Ja, det hugger. Lite här och var. Och sneglar han också lite grann bort de andra här. Han möter dem här nu. Olsson är på väg upp för och... gänget här bakom är på väg nerför. Här någonstans möter han dem. Titta, vilken härlig bild. Johan åker jättebra. Ja, han ser stark ut. Det var precis i den här stigningen vi konstaterade för ett varv sedan att han hade lite svårt att hänga Dario Colonia. Han tappade några meter här, men nu ser han starkare ut, tycker jag. Men det är oftast också under ett sånt här långt lopp att man har toppar, man har dalar. Man har perioder där man känner att det här är väldigt, väldigt jobbigt. Men så alla. Och så är det så att man kanske tar en liten dricka och får lite mer energi i kroppen och så får man en positivare känsla igen. Ner mot stadion. Ska bara över den lilla pucken här. Var klockan igång? Nej, men jag startar den där. Vi får ju för sig en officiell tid om 200 meter, men... Det är alltid skönt. Jag är lite ivrig. Ja. Tänkte jag ta en punkt där man ser dem med blotta ögat. 17, 18, ja, kommer
kommer strax där bakom. Där har vi dem. Ja, 26 sekunder säger jag. Det är samma avstånd som uppe vid 22,9. Nu har vi kört 25. Nu har vi kört halva loppet. Olsson byter inga skidor. Precis som taktiken var från början så går han ut på det tredje varvet. Med samma skidpar. Då har han två byten kvar. Och det som var 26 sekunder har vuxit till 28 på 200 meter. Bolteran är den som ligger först. Ja, Bauer sticker in i depån. Han är den enda, tror jag, i tätklungan som gör det. Det känns inte som de är överens i den här stora klungan här om vem som ska dra. Nej, Poltaranen är den som försöker i alla fall. Och Bauer är klar med sitt byte. Det gick snabbt för checken. Besmertnich går in i depån också. Den enda av ryssarna som gör det. Men han är en bit efter. Jaha, 28,1. Snart är han på rätt sida, halvminutsträcket. Det är så också att ju längre loppet går, ju tröttare vi också om det bakom. Så de har inte heller lika mycket energisparade att göra de här fartökningarna som skulle krävas nu för att gå i kapp Johan här. Vi ska inte säga att han kommer att hålla undan ända in till mål, men ju längre loppet går, ju större chans har han. Min känsla här är ju att Johan går fortare i den stigningen. Ja, ja. Ja, Angren. Bara bra för Johan. Ja, nu är det ingen högt tempo här överhuvudtaget. Angren är inte intresserad och Legkov är lite mer avslappnad nu längst där fram och drar inte upp tempot. Olsson får ju naturligtvis rapporter här hela tiden om att luckan växer bakåt. Och Nordtug har ju inte gjort någonting än för att minska avståndet till Olsson. Knäpper väl en klocka till. Senast här, 28,1 sa vi. Bra trygg. Ja. Samtidigt, bra trygg här. Ja, får vi inte se gänget där bakom riktigt. Ja, en härlig bild, Ola, och du står där nere med en man som jag gissar är ganska nöjd så här långt. Är det den svenska vallarchefen du har där, eller? Så är det. Urban Nilsson står här nere hos oss och Jonas gissar att du är nöjd, och det gissar jag med. Ja, visst är jag nöjd. Det funkar bra det här, men det är många skidbyten och många omvallningar som ska ske, så att allt ska träffa innan grabbarna är i mål. Hur blir taktiken just vad det gäller skidbyten och vallar resten av loppet? Nej, men de har gjort upp en taktik, grabbarna, individuellt, alltså hur det känns och det. Men alltså, det finns alltid nya skidor i boxen om de vill gå in och byta. Och som vi såg nu så valde alla våra grabbar att gå ut ett varv till på samma par som man har haft. Och så att, mest troligt blir det byte nästa varv för samtliga åkare, det tror jag. Och sen även inför det sista, eller? Det tror jag att det blir. Där blir det nog lite mer tjuv och rackarspel, vem som kliver in och inte kliver in, men det går ju, när det är så pass blött och så tungt före som det är, så går det ju lättare och lättare ju mer, ja, om man har nya skidor så här. Tack Urban. Tack. Ja, ni ser Chris Freeman här, amerikanen som råkar ut för, antar jag, samma sak som Daniel Rickardsson råkade ut för, som ju vållade stor irritation och förvirring där nere, nämligen att de helt enkelt inte vet vilken depå de ska gå in i. Ja, det är katastrof. Det får inte hända. Nej, det är inte vackert. Det ska inte ske, och framförallt ska det inte ske på ett VM. Ja, två skidbyten finns alltså kvar för Olsson om han vill, sa Urban där nere. Och det är klart att de kommer han ju utnyttja. Visst är det så. Det är en stor fördel att gå ut med nya skidor.
Ja, som vi även sa igår, att i det här föret när det är så pass varmt så kommer det ackumuleras smuts under skidorna. Och får man då lämna bort det gamla och på med ett par nya så går det givetvis mycket, mycket lättare. Oh. Tror du, Jonas? Ja, jag tycker det känns bra, ja. Det är roligt. Ja, verkligen. Hur det än slutar så sätter han ju en underbar färg på det här. Påminner ju återigen då om de olympiska spelen i Vancouver. Då räckte det ju på dubbeljakten, skiathlon-tävlingen, till ett brons för Olsson. Då var det Hellner som vann guld. Det var en ganska trevlig dag ändå. Och något känslosam. Mycket, ja. Ja, det var någon som stod och grät där, vill jag minnas, i direktsändning. Det var nog många. Nej, det var en härlig dag. Det vore ju fantastiskt om man kunde få uppleva något liknande igen, såklart. Ja, 27 kilometer är nästa punkt. Hörde vi rätt? Vad sa de? Jag vet inte. Jag hörde var någon som skrek på sidan som sa att det var kring 40 sekunder, men kan det stämma? Ja, nu får vi en officiell tid här. Behöver jag inte starta min egen klocka. 28,1 var det alltså nere vid stadion. Här är Olsson och var är de andra? Han har ökat. Han har ökat ut. Ja, du säger det? Ja. Här kommer... Mycket. Ja. Vad är det som håller på att hända, Per? De är i botten av stigningen. Nu. Och klockan, den tickar. Ja, 40, över 40, 40 räcker inte. 40 räcker inte. Det kommer att bli 50. Och ingen tar riktigt tag i det här där bakom. Vi skriver nu. 51,4 sekunders ledning för Johan Olsson. 51,4! Och känslan är ju när man ser den här stora, stora gruppen här bakom att ingen... Där kommer Petter Nordtugg långt ner i gruppen. Här kommer Rickardsson som har fallit tillbaks lite grann. Södergren var med där också, men känslan är att ingen tar ju tag i taktpinnen. Och desto bättre för Johan. Den känslan var ju där ute ur staden att de tittar mycket på varann och inte hade någon som tog initiativet. Johan har legat och pressat på i samma jämna höga fart och givetvis tjänat en massa med sekunder. 51,4. Och bra drag i åkningen, bra tryck i stakningen. Bra frekvens i diagonalåkningen. Det här ser ju så här långt hur bra ut som helst. En minut, det är ju en evighet. Och det är inte som i cykel. Att när de väl bestämmer sig i klungan så går det i ett höj ibland att ta i kappen utbrytare. Det går snabbare naturligtvis om de hjälps åt, men en minut är mycket. Om det nu skulle växa till det. Ja, och det har ju framförallt att göra med att det inte är samma hastigheter i längdåkning som där i cykeln. Du får inte samma enorma fördel av att ligga i en stor grupp och hjälpas åt. Jag kan tänka mig att om någon är ett par stycken bestämmelser så går det ganska fort att ta en 10, 15, kanske 20 sekunder. Men sen blir de sista sekunderna ganska så jobbiga. Nu är det Dmitri Aparov från Ryssland. Han brukar också vara en dragvillig. Han är som en draghund, den där killen, när han är på det humöret. Har ju visat i Tour de Ski ett antal gånger att han gillar att ligga först och sätta fart och färg på tävlingar. Och han inser väl här nu att någon måste göra någonting, för det rinner om ur händerna. Risken finns ju, Per, också, det ska vi ju säga. Naturligtvis, risken finns att Olsson spränger sig här. Visst är det så. Det är klart att man ser på honom att han börjar känna av det. Det gör han ju. Men vi åkte över halva sträckan och alla börjar känna av det. Och vi vet det, att det har vi sett många, många gånger genom åren, att om man spränger sig, om man går över gränsen, då kan sekunderna rasa iväg väldigt, väldigt kvickt.
tycker att han tyvärr ser lite... Börjar... Ja, nu är han ju uppe i och för sig där, men det var lite därför jag tog upp just den aspekten. Han ser lite mer sliten ut nu, tycker jag, Olsson. Men jag tycker inte det är riktigt spritter de där benen där bak heller. Nej, det gör inte det. Du känner ju Olsson, du har ju tränat hundratals timmar med honom naturligtvis. Vad ser du nu i hans åkning? Nej, men det är som jag sa, han börjar känna av det. Det är ingen snack om det. Det är ju ett väldigt, väldigt krävande bana. Och ligga där framme själv och hålla fart, det är väldigt, väldigt jobbigt. Fortfarande är det Japarov som är först där. Magal där framme nu igen. Lite överraskande att checken åker bra. Nordtugg lite längre ner till vänster, nu bredvid Järdalen. Och Peter Eliasen till höger där, norrmännen ligger i bredd. Och här kommer Daniel Rickardsson. Det är lite svårt också att veta exakt hur Johan åker när man inte får någon referens gentemot någon annan. Mm. Man gör ju ett fantastiskt lopp så här långt. Hellner fortsätter att tappa, kan väl bara nämna det. Han är nere på drygt 30:e plats nu, nästan 2 minuter efter. Och Nordtug också väldigt långt ner i gruppen här. Han är det. Och... ja, det är ont i den kroppen nu också. Mm. Ja, det är... nej, det börjar kännas nu. För alla. Och Rickardsson har legat och sladdat i huvudklungan där. Ganska så länge nu, men behåller fortfarande viss kontakt. Det är mer än 2 mil kvar att köra. Och vi skrev senast 51,4 sekunder. Det var för 1 kilometer och 800 meter sedan. Ja, det är ett gott tecken så länge producenten klipper bort den där väntande bilden och kastar in lite repriser istället. På lite skön sjungande svenskar. Ja. Det är inte ofta man i en massstart får tillfälle att gilla det där väntande skogsbrynet. Nej. Här kommer de. Har de tagit lite igen nu? Ja, är det så att när Japarov gick upp så har tempot ökat. Det har det. 51,4 har blivit 42,3. 10 sekunder har de knaprat in ungefär. Sen är ju känslan alltid när man ser flera stycken komma åkande så här i en grupp att det går mycket fortare än när en åkare är i bild. Men Olsson håller ändå hyggligt. Och precis innan vi bytte bilden så såg man att Petter Nordtug fortfarande väldigt, väldigt långt ner i den gruppen. Ja, jag vill nog ändå inte räkna bort Peter Nordtug ur den här tävlingen än. Nej, det gör vi väl aldrig, men... nej. Stå på benen nu. Stå på benen nu, Johan. Det var här Colonia gick omkull. Lite skön vila här. Kommer gänget där bakom dem. Fortfarande med Japarov före Magal. Bauer är långt där framme. Bauer har inte visat så mycket den här säsongen. Jag pratade med honom lite grann här under dagarna här. Han har haft problem med en häl. En skada som han har opererat, tror jag. Och det har stört honom och ändå inte kunnat få förbenen till säsongen som han har velat. Mm, och det här gänget närmar sig nu botten av backen där Olsson nu är på toppen. Han har en bit kvar dit. De tar nog nu på Olsson, tror jag.
Södergren ligger med där fortfarande på en runt en 15:e plats någonstans i mitten av den här klungan. Medan Rickardsson som ni ser längre bak har lite problem. Nu växer avståndet och här kommer Nordtug som faktiskt inte riktigt har kontakt. Sliter han och kämpar för att få närkontakt med gänget där framför. Kommer Johan. Ja, bär upp för igen nu. Sen kan det vara också så att om nu förhoppningsvis för Johans del då inte är riktigt överens där. Det kan ju vara så att Japaro känner att han har gjort sitt pass nu och han går tillbaka sitt igen och det kommer fram en ny åkare som inte är lika åkstark. Då kan Johan vända det här en stund. Jag är nyfiken nu så jag, eftersom vi ser Olsson med blotta ögat nu så ser han trött ut och nu är det väl Södergren som är framme, är det så? Ja. Ja. 30 sekunder är de efter nu. Då har de fortfarande en bit i backen kvar till det märket där jag klockade Olsson. Jag tror inte Södergren går upp och bombar på, utan snarare tvärtom. Där, 41 är det nu, så han har faktiskt bara tappat en sekund sen vi såg dem vid den officiella tidspasseringen senast. Då håller han ändå hyggligt. Och som du sa, jag tror inte att tempot i klungan ökar så länge Anders ligger längst fram. 41,2 var det för att vara exakt. Det ska vi väl vara. Det tycker jag. Ja. Fem åkare har fått lämna tävlingen för att de är varvade på ett varv som mäter 8,3 kilometer. De är inte överens här. Nej, men det är bra det. Det är Japarov igen som kliver ut bakom Södergren här och gör dig så bred du bara kan, Anders. Nej, det här är ett lägre tempo. Det borde ju då innebära att avståndet växer om Olsson orkar. Ja, för det är viktigt här också för Anders att han håller en tillräckligt hög fart så att de inte tycker att det är alldeles för mycket masken så de går om direkt. Men håller en så pass lagom fart så att Johan får dra ifrån här. Lite stoltare i sin hållning nu tycker jag igen Olsson. Men det är ju som sagt, du har toppar och dalar under ett lopp och nu är det ju en sånt skede också där att du börjar tömma relativt mycket av de depåer du har haft i musklerna och du måste hela tiden fylla på ny energi. Ja, det är klart att han är sliten. Men nu har han snart avverkat den här klättringen och precis efter 31,2 här så är det, ja, det är väl upp för i 20 meter till och någonting, men sen får han vila lite grann. 41,2 var det senast. Nordtug på väg framåt också. Håll ner farten. Håll ner farten. Södergren gör ett bra lopp så här långt. Kul att se. Ska de vika lite grann vänster, ner i en liten svacka här och sen så kommer sista knäppen. Jag tror nu är det över 40 igen. Ja. Ja, 41,2 var det senast. Mer nu. Det är mer nu. Som mest har det varit 51,4. Ja, inte förhasta det här nu, Anders. Lugnt och fint. 51,4 som mest. Ja, inte riktigt så mycket, men det har ökat med nästan 10 sekunder mot för en kilometer sedan.
gillar det. Väldigt mycket. Ja, vi gillar det väldigt mycket. Men återigen, du kan väl förklara det, Per, vad det är som händer den sista milen? Det kan ju hända väldigt mycket. Som jag sa alldeles nyss, att du är inne i ett skede nu där du börjar göra slut på den lagrade energin du har i musklerna. Och har du varit för dålig på att fylla på under resans gång, så kan du gå in i den här berömda väggen där du inte har någonting mer eller mindre att trycka på med. För när muskeln är slut och när du inte har någon energi där, då står du stort sett still. Södergren fortsätter ligga fram. Ja, men är inte det bra där då? Det tycker jag är jättebra. Ja, vi gillar det. Nu har han nycklar i närmast bakom sig, italienaren. Nu ser vi dem ju faktiskt med blotta ögat också ut här. Både Olsson och gänget där bakom. Då ska vi väl så småningom kunna ge en tid till. Inte riktigt samma drag i åkningen nu hos Olsson som på förra varvet. Men det här är ju en väldigt, väldigt tung match. Ja, det är brant. Kommer Södergren i botten av kurvan. 50,8 var det uppe på toppen. Nu har de haft ett lättåt parti och jag klockar Södergren där på 49,8. De håller jämna steg med Olsson från senaste kontrollen. Ja, det har ju mer eller mindre bara varit ut för det här också, så att... Men det är ju mer, som vi såg nu, det är ju hela egentligen sista backen där. De är efter dagsläget. Ja, det är faktiskt så att de inte riktigt ser Olsson i toppen av backen när de börjar sin klättring. I ensamt majestät, även på detta varv, Johan Olsson från Åsarnas idrottsklubb, född i Skultuna. 1980, den 19 mars, han ska... Snart till att fylla 33 år och nu är han på väg mot någonting riktigt, riktigt stort om han orkar. Men det är långt kvar. 33,3 utav de 50 kilometerna som ska avverkas när vi startar klockan på nytt. In i depån bär det nu för Olsson. Nu byter han skidor precis som planerat. Vänstern check, högern check och så drar vi iväg. Inga problem för Olsson. Nya fräscha skidor, perfekt. Och då är det väl så att de allra flesta i det här gänget kommer gå in i depån. De ser ju här, de möter Olsson här och ser att han har gått in och bytt skidor. Jag tycker lite lång stund hans byte. Känner som att det surrar sig lite grann. Bauer ska ju inte byta skidor. Han gjorde det på förra varvet och gör inte det den här gången därför. Så han är den enda som inte går in i depån utan kommer nu att hamna lite grann i ett ingenmansland förmodligen. I jakten på Olsson. Inte heller Besmertnich byter skidor. Han gjorde det förra varvet också. Det är de två ni ser till höger här. Bauer först och ryssen tvåa. Och Bauer trycker på rejält där ute i stadion. Ja, han gör det. Han gör det, för Södergren som är först ut ur depån kommer att vara 70-80 meter efter Bauer. Jämn, fin, hög hastighet där för Olsson. Ställningen här vid 33,3. Vi kan konstatera att i klungan så är det ju många stora namn med. Nordug, Boltaranin, Vilekshanin, Angerer, Colonia di Centa.
Flera av förhandsfavoriterna är med där framme. Här ser ni italienare Nöckler byta skidor. Så ny start, Japarov i botten av den där klättringen innan de kom in i stadion. Ja, det är spännande att se vad som händer här uppe i stigningen igen. Om Johan orkar hålla avståndet eller om den jagande klockan har börjat ta in. De är alltså ute på det näst sista varvet. Oj. Han stretchar. Han börjar nog känna att det nyper till i tricepsmuskler som han använder väldigt mycket i stakningen här. Det är egentligen inte så konstigt heller när det är så pass varmt för. Du svettas ut väldigt mycket vätska och när vätskenivån blir lägre i kroppen så är det ganska lätt att få krampkänningar. Bra Johan! Det är skitbra Johan! Stor och stark! Håll i där nu! Bra grabben! Ja, härlig coachning. Titta en gång till på den här sekvensen när han stretchar ut sin vänstra underarm, överarms, vad säger man? Överarmens undersida. Precis, tricepsmuskeln. Det är för mycket över och under där för att hålla ordning på allt på en gång. Jag är så nervös. Jaha, Bauer kom ju ut själv. Är han fortfarande själv? Ja, det verkar så. Antar att han bara genom det att han inte gick in i depån väl säkert tog in minst 10 sekunder på Olsson. Ja, bara 10, nere på stadion. 15 kan det ha varit. För jag tyckte att det tog lite länge också för Johan in i depåbytet där. Då ska ni ju veta det att Bauer på den här rundan förmodligen kör på lite sämre skidor än Olsson. Det är ju i alla fall, man kan anta det, att de är mer slitna. Eldar Rönning är nu längst fram och i rygg på honom Petter Nortug. Legkov, Magnifica. Ja, det var många tunga namn där. Tyskarna var ju där också. Han är absolut inte gått in i någon form av väggen, men han känner av det. Och så ser man där man inte riktigt orkar ligga på lika mycket efter krön och kanske ner mot sådana svackor där man normalt sett tar något litet extra tag. Man försöker att återhämta sig, man försöker att spara på så mycket energi man bara kan. Ja, nu är han inne i ett parti av banan där det är ganska öppet och där han faktiskt ser de jagande. Han ser klungan och han ser även här Lukas Bauer. Bauer går bra. Ja. Bauer som har gjort många hyggliga femmilar men aldrig fått till någon sån här riktig fullträff i de stora sammanhangen. Över 50 kilometer. Hans bästa femmil i ett mästerskap är en femte plats ifrån VM i Japan 2007. Han åkte även bra i de olympiska spelen i Salt Lake 2002. Det är ju ganska gamla meriter. Men är väl en av dem, Per, som är mest genomtränad, naturligtvis. Visst är det så. Lukas är väl en av de åkare som genom åren har haft störst träningsmängd. Jag vet att han lägger över 900 timmar. Sen är det lite också hur man räknar de här timmarna, men det är ju fruktansvärt mycket. Titta framåt nu, Johan. Ja, vid 33,3 nere vid stadion var det 46,8. Då vet ni att Bauer inte har gjort ett skidbyte. Så avståndet till Bauer ska ha minskat. Och det har det också, 27,3, men det har nog kanske också minskat till dem där bakom. 46,8 alltså senast. De
tagit in lite grann. Angerer är uppe och kör nu. Tysken. 46,8 har blivit 42,9. Ja, inte katastrof nej. På något sätt, utan han håller bra, Olsson. Och Sörgen är med. Och Rickardsson sliter sig också med i den där klungan. Han vägrar att släppa kontakten där, Rickardsson. Det är bra gjort. För om Johan nu börjar känna mer lite krampkänning och sådär, då ska man försöka få i sig kanske sportdryck med lite tätare mellanrum och en form av energibar eller gel som finns nu att stoppa i kroppen och få lite extra skjuts i kroppen. Hur ofta har de möjlighet att dricka om de vill dricka ofta, så att säga? Det finns ju vissa drickastationer. Ja, normalt så försöker man dricka ungefär var 50 kilometer. Sen kan det bli tätare också. Man kan ju prata med de ledare som finns runt om spåret och få en extra station och en extra flaska om man vill. Men det är väl en ganska bra tumregel där, ungefär var 50 kilometer. Bauer kommer här. 27 sekunder var det senaste alltså. Jag tycker han ser ganska pigg ut, Bauer. Legkov också som... Nu är det Legkov igen, ja. Södergren byter spår och försöker att avancera. Men här kommer Legkov för Angerer, Kolonia, Nordtugg. Rönning är med där framme också, nummer 23. Ja, de är många i den där klungan. Den spricker inte riktigt. Nej. Och så ett av de här tunga, tunga partierna. Ja, Johan kanske inte gör någonting annat. Han måste ligga på... Han måste ligga i det på... Så fort han bara åker, så fort han bara kan, helt enkelt. Ingen taktikhörna på något sätt, utan köra vad kroppen tål. Jagar här nu Bauer. Han har i de här långa backarna så ser han Olsson också, vilket jag antar taggar honom lite extra. Visst är det så. Och Angerer, ja, det går fort där bakom nu när tysken är fram och kör. Nej, Olsson, nej! Rickardsson har avancerat i klungan där bakom. Skaffat sig en betydligt bättre position. Nu i rygg på Poltaranin och just före Vilegzhanin. Filbrich med uppkavlade ärmar. Avståndet minskar nu mellan Bauer och de här bakom. Men hur är det framåt? Men det kostar ju också kraft. Det är inte bara att blåsa kraft där på något sätt, utan... När man åkte 1,40 nästan, så har du inga pigga armar och ben. Nej, Nordtugg, Nöckler, Filbrich. Rönning, Röte, Gärdalen med pilotbrillorna på som vanligt. Och 41:an som kommer här är Lehtonen från Finland. Besmertni följer där bakom. Och nummer 30 är Martin Jaksi från Tjeckien. Ja, vad är vi inne i för parti av banan nu, Per? Vad är det som väntar Johan den närmaste biten här? Vad... Ja, när han har klättat upp den här sista biten, då kommer han i ett parti där han får vila upp sig lite grann igen. Bra. För de är uppe och vänder där, om man tittar på slingan, vid 4 kilometer av den här 8,3 kilometer. Efter där så har de ju en kilometer ungefär utför. Så efter den här tidskontrollen så vänder ner höger här och han får... Vila upp sig lite igen. Ska vi påminna om
avstånden senast vid 35,3. Då skilde det 27,3 till Bauer. 27 sekunder till Bauer alltså. Och 43 till Angerer. Ja, men han håller Bauer bra då i alla fall. Däremot går det ju snabbare där bakom. 27 till Bauer har blivit 29. Och 43 till Angerer har blivit 35. Ja, han har tagit 8 på Olsson då. Från 35,3 och upp hit. Man ser också att det går fort, att de ligger inte i flera led, eller flera åkare i bredd, utan de ligger på ett led. Detta alltså vid 37,1 av de 50. Ja, det är fortfarande ett stort avstånd naturligtvis för Olsson. Han har halvminuten till Bauer och ytterligare ett par sekunder till dem där bakom. Men det krymper och annat är ju inte att vänta naturligtvis. Nej, men nu är det så där lite. Nu är det någon som har tagit initiativet, någon upp och drar och tar in ett antal sekunder. Men vi får se om Angerer här orkar fullfölja eller om man går tillbaka ner i gruppen och om det blir lite grann så där missämja sen så att ingen är lika aktiv. Då kan det vända igen. Och finns det någon möjlighet, tror du, för Södergren och Rickardsson där att jobba sig hela vägen fram förbi Angerer och kanske bromsa lite grann? Eller går det för fort? Ja, just nu tror jag att det går precis på gränsen så att de orkar hänga med. Ja, de vill ju inte spränga sig själva heller naturligtvis. De kör ju för bra placeringar i femmilen. Vi ska inte glömma bort det, att både Södergren och Rickardsson ligger i högsta grad med i täten i den här femmilen. Eller i kampen om tätplaceringarna snarare. Täten har vi Olsson nu. I den backe som kallas Kesa. Döpt efter den vackra kyrkan som ni ser i bakgrunden. Han är på toppen här. Bär det lite grann ner för innan han kommer in i utkanten av stadionområdet. Och då bär det upp för på nytt. Jag hörde också ledarna där frågade Johan om man vill ha något annat än en ren sportdryck. Det brukar ju vara så att i slutet på de här fem milen så kan man få dryck med antingen kanske lite kaffe eller lite Coca-Cola. Åker de och tittar på varandra lite grann, det är Rickardsson och Södergren. Rönning till höger, Lekov i mitten och Willek Schanin. Ja, vad kul att se att både Anders och Rickardsson är där. Här kommer nu Olsson in i stadionområdet. Och egentligen härifrån och ända upp på toppen när vi kommer på nästa tidsangivelse. Där det är mer eller mindre ett tungt parti. Ja, nu väntar smärta för Olsson. Det är inget snack om det. Mer smärta. Ska ta och knäppa en tid på honom på samma ställe som gjorde på förra varvet. Toppen av backen. Vi startar där. Har de kört i kapp? De har kört i kapp Bauer, vet du. Det är Rönning som är först nu, tror jag. Och Södergren är väl tvåa. Mm. Det var alltså en halv minut till Bauer förut. Då kan vi stryka den tiden. Det var 35 till den jagande klungan. Och där är Bauer, ja. En liten bit ner i klungan. Nu är de strax uppe. Vid märket där jag knäppte Södergren, eller Olsson, det var där och 31,5 är det nu. Så fortfarande på rätt sida halvminutsträcket, även om de har plockat 3,5-4 sekunder till då på Olsson. Så håller han bra. Mm. Rönning där bakom vann alltså den senaste femmilen som avgjordes i klassisk stil i världscupen i fjol på hemmaplan i Holmenkollen. Så spurtade han ner Colonia och Martin Jonsrud Sundby till en efterlängtad och härlig seger naturligtvis. Att vinna Holmenkollen för en norrman, det är stort. Det är riktigt stort. Och även för en icke-norrman. Ja. Ja, du vet hur det är. Ja, sticker han nu, Rönning? Är det så att norrmannen ensam tar upp jakten på svensken?
Johan är ju väldigt stark här med just det här partiet med stakning med frånskjut. Det är väl ett av det som man är kanske absolut bäst på, att ligga och hålla fart i de här lite lättare partierna, framförallt i klassiskt då. Det är väl inte så många vet, men Johan är väldigt explosiv. Han är kanske inte riktigt lika explosiv som man tittar på de extrema sprintarna som Emil Jönsson, men förhållandevis för att vara en distansåkare så är han väldigt explosiv, och framförallt i stakningen. Han slog igenom vid OS i Turin på allvar, men en toppplacering, ingen medalj, men en riktigt bra placering på 15 kilometer i klassiskt. Men annars var det väl så med Olsson att när han klev fram som en av de bättre i världen i början av 2000-talet så var det skate han var bäst i. Ja, han var betydligt bättre i freestyle när han var lite yngre. Och Johan har alltid haft en enorm kapacitet på träning, men inte riktigt fått ut genom åren på tävling ju. Men han har hittat en annan harmoni nu. Han känns mycket tryggare i sig själv och har hittat upplägg som passar han. Och nu har han fått gett frukt av dem, alla timmar han har lagt ner, och det är jättekul för Johan. Han har ju ofta haft en benägenhet att han har ju känsliga luftrör, att dra på sig lite sjukdomar och inte alltid kunnat göra sig själv rättvisa och tävla. Det är alltså en varvad åkare som är där bakom som väl inte ska få fullfölja den här tävlingen. Klockan tickar. Min tid senast har 31,5 sekunder. Det är någonting liknande. Kändes först som en tempoökning när Rönning gick upp, men nu tycker jag att han ser lite trött ut, Rönning. Oj, det är fler som är trötta. Det där är Litauen. Botrimavixus. Ja, någon sekund till nu. Ja, 31,5 har blivit 34,1. Nu ökar det igen, och det måste vara ohyggligt skönt för Olsson att få den rapporten. Ja, så strular det för italienaren. Vad tråkigt. Var det nöckler? Jag tror att det var det. Det är inte sådana grejer man behöver åka ut för. Nej. När man är i det här skedet av en 5 mil. Nej, och så också lätt att om du spänner till det lite grann, att du verkligen får en kramp i något lår, en ljumske eller någonting som drar ihop rejält, och det är ju ingen speciellt skön känsla. Men Johan håller ihop det jättebra så här långt. Nu har han åkt 4 av de 5 milen. Passerar 40 kilometers märket. Strax ska han ge sig ut på det allra sista varvet. I 39,5 så var det alltså 34 sekunder. Det har vuxit med 3. Vad händer där bakom? Och nu blir det väl också så inför den här varvningen att de kommer gå in och byta skidor igen. Ja, och alla kommer inte kunna göra det. Bauer till exempel har gjort sina skidbyten. Fortfarande, vi pratar ju mycket om Olsson, men Rickardsson och Södergren gör efter 4/5 av den här VM-tävlingen en mycket, mycket bra insats. Och det är klart att så länge det inte krymper utan snarare ökar från det här gänget upp till Olsson, då behöver de ju inte kämpa sig fram till täten och bromsa. Olsson snart i toppen av backen. Håll fart, Johan! Ja. Tittar ut genom fönstret och startar en klocka återigen efter den här långa, sugande backen. Fortfarande Rönning. Och Olsson får nu vila lite grann i nedförkörningen ner mot stadion och skidbytet för sista gången. För nu kommer han väl att byta skidor? Ja, det gör han. Eller? 34 senast.
Nu klockar vi 28. Ja, nu går det snabbare där bakom. Nu har de tagit 5-6 sekunder på Olsson. Och de tog ganska mycket bara i den där stigningen som var där. Det som norrmännen kallar Eldarbacken. Fem av de sex varven är avklarade. 41,6 kilometer. Och in i depån för att byta skidor för sista gången. Och klockan den tickar och avståndet det minskar nog nu. Ja, de åker fort tillbaka nu. Ja, de gör det. Inget strul här nu, Olsson. På darriga ben, på trötta ben, lämnar han nu depån. Och avståndet är nu 20... Vadå? Ja, 29,7 ändå. Det har minskat några sekunder. Rickardsson går inte in. Nej, Rickardsson kör. Han chansar. Han har väl inte gjort sina skidbyten, tror jag, utan han drar iväg här. Och det innebär att han kommer att gå ut som tvåa. Det innebär att det är ut på det sista varvet. Är dubbel Sverige i den här VM-5-milen. Där Olsson har lämnat stadion och där Rickardsson gör det nu. Ni ser honom. Rickardsson går hårt. Ja, han gör det. Var har vi Södergren någonstans? Ja, han ligger i bakre delen av klungan till vänster där inne i depån. Sista varvet nu. Sista varvet, ja. 8 kilometer kvar att köra. Colonia är först nu i gruppen. Legkov, Poltaranin, Vylegsjanin, Angerer. Och sen var det en av norrmännen. Det var väl Rönning som kom där. Och Dotsler är med där framme också. Nej, Filbrich var det. Förlåt mig. Men dubbel Sverige alltså just nu. Ja, oavsett hur det här slutar, Per, det är en av de roligare femmilsmastarter jag har sett. Det kanske är den roligaste. Ja, verkligen. Jag hoppas bara att det håller nu. Vad tror du? Ja, jag vågar inte tro någonting än. Ja, du är expert. Jag vill ju. Ja. Ja, det är trötta benen nu. Och armar. Ja, men tyckte nästan att Rickardsson som när han drog på ut ur stadion här såg väldigt kraftfull ut. Rickardsson som visade fin form på skateloppet över 15 kilometer. Det var säsongens klart bästa tävling för hans del, men annars har det varit en väldigt trög säsong för Daniel Rickardsson. Ja, han... In i den säsongen så fick vi indikationer på att han var väldigt, väldigt bra form och mer eller mindre bollade med de övriga lagkamraterna. Men drabbas av en liten infektion och efter det så har det gått lite grann ett roll för han. Ja. Daniel går fort här. Han gör det. Han knappar ju in på Olsson. Det är nu 8, 9, 10. Jag säger 11-12 sekunder som skiljer mellan Daniel Rickardsson och Johan Olsson. Och Rickardsson går ju snabbare. Jag ska också komma ihåg att Johan gick in och gjorde skidbytet. Det gjorde ju inte Daniel. Nej, så Olsson kan ju mycket väl ha en fördel här av bättre glid och bättre fäste. 12 sekunder, säger jag, skiljer just nu Olsson och Rickardsson. Det är dubbel Sverige i toppen av den här VM-5-milen. För tänk om de också kan, om Daniel kommer kappen, om de kan hjälpas åt. För det är väldigt psykologiskt jobbet också att ligga själv där fram och känna att de kanske tar in ett par sekunder här och var. Och att det då kommer upp en ny frisk fläkt som kan, så vi kan hjälpas åt. Ja, en gång till då. Här, 12 sekunder var det senast. Jag säger att nu är det fortfarande 12. Han har inte tagit någon mer på Olsson. Det har inte gått så långt mellan det att jag knäppte mina klockor. Nej. Ja, nu är de alltså ute på den vidriga sista femtedelen av en femmil. Det händer mycket i kroppen nu och det händer mycket i huvudet nu, Per, eller hur? Nu är alla trött. Det är ingen snack om det, utan nu är det att plocka fram det sista man har. Hur går det i klungan där bakom? Det vet vi inte än. Södergren var med i den gruppen, men plockar de på Rickardsson eller? Något som bara skrika tidigt i backen där.
Strax viker Johan upp höger här. Här har vi gänget. Rönning är fortfarande först. Gärdalen är med där framme. Nordtug ser ni utan siffra på nummerlappen. Nöckler gör en bra femmil. Vi understryker det en gång till. Och Willekshanen just nu strax före Legkov. Och här Olsson. Alltså, släpper det lite grann för honom. Kämpa nu! Men... Det tar väl en tid till här då. Där passerar vi reklamskyltarna. Nej. Okej då. Men det är inte som man känner att det är någon sån där hiskelig fart där bak. Nej, och jag tvivlar på att Rickardsson har närmat sig jättemycket från de 12 jag sa senast. Lite grann kanske han har tagit. Rickardsson är också väldigt, väldigt stark med i stakningen här. Ja, jag säger 12 fortfarande, ja, som skiljer de här två. Och var är gänget där bakom? Här kommer de. Rönning alltjämt först, va? Nej, jo. Jo. Och så är det. Willekshanin. Ja. Legkov. Nöckler. Gärdalen. Gärdalen som återigen gör ett bra lopp. Men ja, det är nog en 17 sekunder i alla fall mellan Rickardsson och gruppen här bakom. Då är det rundas längre än en halv minut då. Ja, vi får en officiell tid här alldeles strax. Snart har han ju gjort... Han kämpar på bra, Johan. Den jobbigaste biten av banan. Men det är långt kvar. Det är långt kvar. Ja. Det är knappa 7. Mm. Och 12 har... Det ser bra ut! Ja, det ser riktigt bra ut. Och Rickardsson sliter nu med sina gamla skidor, får vi säga så. Och Rönning jagar. Men det har inte gått så där blixtrande fort i klungan där bakom när Rönning har jagat tidigare. Och det är jättebra, Johan. 34 hade vi senast och det är fortfarande 33-34 sekunder. Ja, de håller. Han håller Olsson så här långt. Och Nordtug har förlorat position där i klungan. Sliter ont nu för att ha kontakt. Och Rönning ser till att det dras ut lite grann över krönet. Så glider de ju kapp naturligtvis. Och en vi inte har nämnt så mycket är ju Yoshida, japanen, som gör en fantastiskt fin femmil. Som ligger med strax bakom Rönning i klungan. Inget fall eller någonting nu, eller? Nej. Det var ju en fantastisk svensk dag här på VM 1991. Då Torgny Mogren vann fem milen före Gunde Svan. Vi ska inte ta ut någonting än, men just nu är det dubbel Sverige också i VM den här gången, 22 år senare. Ja, jag tror inte Rickardsson plockar på Olsson. Nej. Det gör han inte. Inte så mycket i alla fall. Jag börjar få lite svårt att sitta still, ja. Ja. Jag ställde mig själv upp för en stund sedan och tittade ut. Jag vet inte, de var i en helt annan del av banan än vad vi kan se härifrån. Men... Det går att lägga upp fort där. Ja, nu är det rysk jakt. Har han bestämt sig nu? Det har ju varit så. De gånger Legkov har gått upp och kört under det här loppet så har avståndet krympt. Det var han som tog initiativet när det krympte till 10 sekunder strax innan Kolonja föll. Legkov. Ja, han är ju enormt stark också, det vet vi. Och nu har han nog bestämt sig. Willekshanin är tvåa. Om ryssarna nu tänker göra någonting tillsammans så kan det kanske krympa ganska snabbt. Frågan är bara hur länge de orkar göra den här forceringen. Har de så mycket kraft kvar så de orkar hålla den hastigheten, då kommer de äta upp det här avståndet ganska fort. Men de har strax åkt två timmar. Mm. Ja, man måste beundra Olsson ändå. Ja. För den
det sättet han genomför det här loppet på. Det växer nu till Rickardsson. Det var 12,5 senast. Det är snarare 17 nu, tror jag. Och här kommer Legkov. Och han passerar mitt märke där. Ja, jag säger halvminuten fortfarande mellan Olsson och Legkov. Vilegshanin har kastat mössan. Kastat pannbandet. Och vad har vi där bakom då? Nöckler var med där. Kolonja i rygg på honom. Ja, jag tycker Olsson håller ihop ja, det här bra. Det. Han gör ju det. Ja, tycker det. Jag tycker att han, även om han är trött och sliten, så håller han farten. Men det är de här jagarna också. Och på fräscha skidor kommer de ju här. Rönninge trea, Kolonja nöckler. Sen Japarov, Poltaranin, Yoshida fortfarande stark. Angerer, Filbrich, Gärdalen. Ingen Nortugg. Nej, ingen Nortugg är med där. För det är Peter Eliasen, Södergren och sen kommer Nortugg. Tillsammans med Bauer och Sjuröte. Och så går det högt ner för ganska många. Ett litet skuggare parti och det är lite annorlunda däremot för att se ut på övra banan. Men ingenting just nu talar för att Nortugg kommer ha med täten att göra. Ja, han ser sliten ut här. Men man vet ju hur karrackan där kan avsluta ibland. Ska inte osuret kan vara klokt, tror jag, i det här fallet. 19 är alltså Dotzler, tysken där. Så försvinner de ur bilden en liten stund. Och vi njuter av den svenska ledningen. Kan du lugna mig på något sätt, Per? Nej, jag vill inte göra det heller. Nej, okej då. Alltså, jag tycker inte han ser bättre ut nu än man gjort tidigare faktiskt. Ja, han är stark uppför här nu. 4,5 på bara. 4,5. Återstår. Och det som var 12,5 som jag sa växte till 17 har nu blivit mer väl till Rickardsson. Ja, det har det. Och jag sa en halv minut ner till dem som jagade där bakom. Ja, Rickardsson äts nu upp av Legkov. 25 efter och 28 efter. Han håller i Olsson. Han håller bra. Han håller bra. Han gör ju det. Och nu spricker den här gruppen. Yoshida orkar inte. Gärdalen orkar inte. Nortugg kommer här tillsammans med Södergren. Och då har det vuxit i 45-46 sekunder upp till täten. Nej, Nortugg kommer inte ha någonting med det här att göra. Han tappar. Och stå nu på benen, Olsson. Ja, för nu får han lite vila här. Ja, men nu bär det nerför. Men det är ganska vådlig nerförskörning. Ja, titta framåt du. Ja, och så håller vi oss ifrån och göra en Kolonja. Ja, verkligen. Oh. Här var det schweizaren gick omkull. Ja, bra. Inga problem och inte heller här. Nej, det kan hålla det här, Per. Det kan hålla. Det kan hålla? Ja. Kan hålla. Rickardsson har nog gjort sitt nu, tror jag. Framförallt med tanke på att han inte har fräsch material heller. Han spände bågen där, försökte gå i kapp Olsson och gjorde det ett tappert försök. Värde upp för då i kyrkbacken igen, om vi får kalla den så. Det är ju, ja, det är en lite kortare backe och efter den backen nu så blir det en liten skön utförsbacke igen inför den sista riktigt tunga stigningen. Ja. Långa ihållande partiet. Ja, men orkar han hela vägen upp dit och hålla en... Jag vill ha minst en 20 sekunder. Ja, 20 tänkte jag säga också. Kan han hålla det på toppen av den långa tunga stigningen, då finns det en chans. Nu går de hårt där. Ja, de gör det. Japarov till höger. Legkov i mitten. Vilegshanin till vänster. En rysk armé här. Ja, de jagar nu. Rönning är med. Och Rickardsson håller faktiskt rygg. Hyggligt på Kolonja. Om han ser sliten ut. Ja, det gör han. Det gör han. Och Poltaranin
stegar sig förbi Rickardsson. Gärdalen här. Ja. Angren. Yoshida var med där också. Johan stakar på bra! Nu ska vi se här. Nu passerar de ju ett par hundra meter utanför vårt fönster. Nu bär det upp för. Det är mycket folk till höger om Olsson här. Det är gott om italienska och norska flaggor. Just där inte så många svenska. Där startar vi klockan på Olsson. Jag överlåter det till dig den här gången, Per. 15 sekunder nu och fortfarande ingen klunga som vi ser ut genom fönstret. 20 har gått där. Jajamän. Nu närmar de sig vår punkt. 24, 25, 26, 27. Det är ju de där 28 sekunder. Får vi det till. 28 sekunder. Ja, 27. Någonting. Ja, 28. Hoppas på 28. Ja, men nu är det inte riktigt lika bra tryck i Legkovs åkning, va? Poltarani får kliva ut. Och Vylegzhanin orkar inte hjälpa till att hålla fart. Inte heller Japarov. Ja, men nog går han stark, Legkov. Ja, det gör han. Han gör det, han gör det. Men att ta in nästan en halv minut på de återstående kilometerna här, det är bättre tusen om man ska göra. Nej, det då, Johan går bra. Då ska det till en redig klubba också för Olsson. Ja, det vet jag ju, tyvärr har ju hänt otrevliga grejer här i Val di Fiemme tidigare. Han ser pigg ut. Ja, han har nu åkt. Vad får vi det till, Per? 6 kilometer ungefär på den sista slingan, va? Ja, 5,5 ungefär. Ja, närmar sig 6 kilometer. Det är tunga kilometer som återstår för Olsson. Olympisk mästare i stafett. Bronsmedaljör på 5 milen i klassisk stil senast. I Vancouver. Och bronsmedaljör också på OS i dubbeljakten. Men nu är han på väg mot guld. Ni minns utbrytningen i Vancouver. Den höll inte till guld den gången. Det kan hålla den här gången. Ska han ta det här? Ja, hur som helst så är 5 milar och Val di Fiemme någonting som passar Sverige väldigt bra uppenbarligen. Som sagt, 91, dubbelt, Molle, guld och Svan tvåa. Och 2 medaljer också 2003 när OS avgjordes här. Sörgren tvåa. Och Brink var trea den gången. Nu går det hårt. Ja. Är det Colonia nu som drar upp tempot med Legkov i släptåg? Då orkade Rickardsson inte hålla kontakten riktigt. Nu har schweizaren tagit upp jakten på Olsson. Colonia som har ett guld redan. Som vann dubbeljakten efter en grym avslutning. Olsson tittar bakåt, men snart är han uppe. Snart är han uppe. Vet du, efter den här backen, det är ju bara en tuff backe kvar. Ja, det är den vi ska dö upp om till Olssonbacken sen i så fall, som norrmännen vill ha till en eldarbacke. Den heter Sortsi egentligen. Nu startar vi klockan. 28 senast. Och det dras ut nu. Legkov är den enda som förmår. Du sa 20 sekunder här. Du sa, får du 20 så kan det gå. Nu är det 21. Det är 22. Och klockan tickar. 28 har krympt, men inte mer än 2 sekunder. Ja, det här kan gå. Rickardsson. För nu får ju Johan ett ganska skönt parti här med lite utför och lite flackare han får återhämta sig lite grann. Det är ju egentligen en backe kvar. Det är en backe kvar. En tung backe kvar. Det var den backen de plockade ett par sekunder på honom på förra varvet. Stå på benen nu, Olsson! Titta framåt! Ja, han tar det här. Ja, du säger det. Ja, säg inte så. Jag tycker han ser stark ut. Vilket lopp han gör.
Efter mängder med svenska silvermedaljer så håller nu Olsson på att fixa ett guld. Och Dario kör fruktansvärt här. Ja, han går ifrån Legkov nu. Han är ursinnig. Schweizaren är ursinnig. Han är besinningslös i sin jakt på svensken. Och nu bär det nerför. Och en stigning återstår. Och sen får han vila ner mot upploppet. Vi vet ju också hur bra Dario gick i sista backen på skiathlonen. Stå på benen nu, Olsson, i den sista vänstersvängen här. Åh, vad fort han går, Dario. Vi ska, oj. Vi ska knäppa en klocka på Olsson. Startar den där. 26 senast alltså. Och nu väntar en mördande stigning för Olsson. Det är plågsamt. Det är smärta, men det är inte så långt kvar till toppen nu. En backe kvar nu. Och där går som en furie. Ja, han gör det, men han har långt kvar till mitt märke. 16, 17, 18. Och än är han inte där. Jag klockar Dario där. 22 sekunder. 22 sekunder är han efter. Och Olsson sliter nu. Han plågar sig. Kom igen, Johan! Och strax är han uppe. Och håller han bara den här backen hela vägen upp så kan jag nog konstatera att vi har ett svenskt guld om han bara står på benen. Han vänder sig om. Och nu har han nått toppen. Kom igen, Johan. Nu bär det nerför. In mot stadion. Tänk om det håller. Schweizaren ja, kommer där bakom. Det måste väl det. Står han på benen så håller det. Står han på benen så håller det. Högersvängen. Sista lilla knixen. Upploppet kvar. Det är klart. Det är klart. Det blir svensk. Han tar det. Han kommer att ta det. Vi har badat i silver i 2 veckor, men nu, oj. Fixar Olsson guldet! På ja, trötta armar knyter han näven i luften, det är klart! Han hinner inte ta någon svensk flagga, men han kan njuta av upploppet! Vilken han kan njuta hjälte av upploppet! Och ännu en svensk triumf i Val di Fiemme, Johan Olsson, vilken insats, vilken hjälte! Grattis! Grattis Olsson, och Colonia blir tvåa, och det spurtas vilt där bakom om bronset. Där Rönning får ge sig, där Legkov också får ge sig. Är det Poltaranin som blir trea? Jag tror det. Silvret till Colonia, han är nöjd. Schweizaren är så nöjd, och det blir Kazakstans brons genom Alexej Poltaranin, Legkov och Rönning, 4 och 5. Han höll! Han höll! I VMs sista lopp. Ja, ah, vi älskar massstarter. Och Rickardsson håller ihop det här bra också. Och kommer i mål på en 10:e plats. Alltså, som vi sa, han spände bågen där. Han gjorde vad han kunde och försökte ta rygg på Olsson. Och Södergren spurtar nu mot mål också för att... fixa en 14:e plats, och Södergren minns han vinner en spurtstrid och blir 14:e man. Förlåt, 15:e man. Spurtar ner Bauer. Nöckler i mål och Röte i mål. Och det blev stora avstånd på de sista kilometerna. Men vilken dag! Och vilket mästerskap av Olsson. 2 silvermedaljer. Silver på 15 fritt alltså. Och silver i stafetten. Då slet han med tvivelaktiga skidor, men höll ihop det riktigt bra. Och in i mål kommer också Petter Northug som applåderar den norska publiken. Han hade inte orken och kraften, Northug, att vara med och fightas högst upp idag. Efter 3 raka mästerskapssegrar på 5 mil så får han nu ge sig. Han får nöja sig med en 21:a plats idag, Petter Northug. Ja, det blev som konungen sa under Vasaloppssändningen när vi satt och följde den tillsammans. Det
Han hoppades att svenskarna skulle stå upp för flaggan, och det var precis det som Olsson gjorde i första hand, och idag är det han som är kung, skidkung i alla fall, i Val di Fiemme. Besmertnich på väg emot mål. Tre svenskar, alltså bland de 15, och när det gäller Marcus Hellner så får vi vänta en stund på honom. Han har klättrat ett par placeringar. Vid den senaste kontrollen så var han 29, men han var nästan, ja, han var 4,5 minut efter. Och Matti Heikkinen stakar på för att komma i mål också, världsmästaren på 15 klassiskt ifrån Oslo 2011. Blir nu 25:a, och nu står Yvette och Per, tror jag, redo att ta vid. Sändningarna från VM i längdskidor sponsras av volvoxetravels.com. Reseguiden.se jämför resor på nätet. ICA. Termia värmepumpar. Och hemlarmsföretaget Sektor Alarm.